Peking, Elling, Peking, Elling. Ankan här är kul och glad, han bor i Hällekulla stad. Han gör allt på eget vis. Häng nu med på mat och gris. Peking, Elling, Peking, Elling. Och von Bart är klump och mild. Kolla på min fina bild. Kutting, han kan all teknik. Datorer, det är min musik. Peking, Elling, Peking, Elling. De har kul varenda dag och helikoptern flyger bra. Vi flyger runt. Men hamnar här. Se nu uppe trädet där. Tack. Elling, Peking. Åh, vi båda är toppen. Elling. Hällekulla i tid. Oj, Hällekullas naturhistoriska museum är fantastiskt. Ja, visst är det. Kolla, de här havsdjuren levde i världshaven för miljoner år sedan. Visst är de häftiga, Peking? De ser bra ut för sin ålder, men hittills är jag inte imponerad av forntiden. Oj! Det är en dinosaurie. En vadorie? Dinosaur. Du vet, dinosaurier, de härskade på jorden för väldigt länge sedan. Det där är en T-rex. Den är så gullig! Jag ska klappa den. Stopp nu, Peking. Att röra den är förbjudet. Oj, förlåt då. Jag ville bara klappa en söta T-rex-nos. Du, Kulting, kan vi leta rätt på en riktig T-rex så jag kan få klappa den? Olyckligtvis, nej. Dinosaurier försvann från jorden för miljontals år sedan. Så jag kom lite för sent? Ja, det förstås. Vi kunde ju besöka dem med min tidsmaskin. Har du byggt en tidsmaskin? Just det. Med den kan vi resa tillbaka i tiden. Den är nästan färdig. Vad väntar vi på? Till Hällefältet! Skåden! Min tidsmaskin 2000! Oj, den ser så tidsmaskinig ut. Och nutiden är alltid rätt tid att besöka dåtiden. Det är bara ett problem. Jag har inte hittat rätt bränsle att driva den med än. Jag har försökt med ved, bensin, elektricitet. Men hittills har ingenting funkat. Bränsle, va? Oj! Apelsinjuice, bra start på dagen. Eller på din tidsmaskin. Nej, Peking. Apelsinjuice är det sista vi bör hälla i min... Vad sa du? Men det är ju helt otroligt. Precis som tidsresor. Bra poäng! Vi åker på en tur. Spänn fast er noga. Jag ska bara vrida tidsratten baklänges. Aha. Telefon med lur, gammaldags cykel, pyramider. Ah, där har vi det! Dinosaurier! Hurra! T-rex, här kommer vi! Det var annorlunda. Var är vi? Jag tror att den rätta frågan är, när är vi? Det ser ut som Hällekulla. Ja, ett miljontals år sedan Hällekulla. Oj! Det är otroligt. Det är en T-rex-unge! Lilla T-rex, kom tillbaks! Var tog den vägen? Kolla, stora fotspår. Den gick ditåt. Då följer vi fotspåren. Jaha, om vi stöter på problem så är jag förberedd. Ett rep. Det är ett väldigt bra rep. Raka fotspåret mot T-rex. Det funkar nästan. Hur som helst, nu kör vi. Oj, allting här är så stort. Och hårigt. Schoss, jättehåriga flugan, schoss. Se upp för den stora lianen, Peking. Tack. Verkar som T-rex stack ner i den där lagunen. Lagun, bra ord.
badande T-rex-unge. Livet är härligt. Det är ju bara en liten bjässe. Jag ska klappa den på nosen. Peking, du borde nog inte göra det. Lilla T-rex, upp och hoppa! Va? Hej på dig, din stora goa dinosaurie! Ah! Vänta, lilla T-rex! Jag vill bara vara din vän! Jag är en väldigt snäll anka! Vänta lite! Vi måste rädda Peking. Jag tänkte mera, vi måste rädda T-rex-ungen. Vilket som... Var inte rädd, lilla T-rex. Jag gör inte en fluga för det här. Inte ens en jättehårfluga. Eller en dinosaurie som du. Åh nej! Peking, vad hände? T-rex ramlar ner i ett hål. Oj, T-rex. Jag är så ledsen, lilla stora vännen. Såja. Jag vet att ni båda är ledsna, men försök nu att ta er samman. Vi ska rädda dig, T-rex. Ja, men hur? Kulting, ditt rep. Du kan langa ner det i hålet. Det är ett väldigt bra rep. Varsågod, kompis. Kan du nå det, lilla T-rex? Det är ett bra rep, men det är ett kort rep. Vi behöver ett jätterep. Ett jätterep? Aha, jag vet! Den stora förhistoriska lianen! Okej, T-rex, ta tag nu! Den har ju inga tummar. Det kanske går med tänderna. Bra idé, Kulting! Hugg in på lianen, lilla vännen! Sådär ja! Nu tar vi i, hörni! Dinosaurier är väldigt tunga. Fortsätt dra allihop! Du måste hjälpa till, T-rex! Vi klarar det! Vi drog upp T-rex! Ja! Bra jobbat allihopa! Hejsan, storpolaren! Nu får jag äntligen klappa en T-rex-nos! Kanske det är bäst att du frågar först, Peking. Får jag klappa dig på nosen, snälla? Jag har alltid drömt om att få göra det. Oj! Jag klappar på en dinosaurie! Nu kan han stryka det från att göra-listan. Jag har fått en dinosaurievän. Det här är den bästa dagen någonsin. Och den blir strax ännu bättre. Du, lilla T-rex, vad sägs om att ge oss skjuts tillbaka till tidsmaskinen 2000? Tusen. Hoppa på nu då. Nu ska vi ta och rida lite. Ja, dinosaurietaxi. Till tidsmaskinen. Ditt rep blev väldigt användbart idag, Kulting. Jag sa ju det. Det är ett väldigt bra rep. Så var vi här. Kliv försiktigt. Dåtid är alltid rätt tid att återvända till nutid. Oj. Vi verkar ha fått slut på bränsle. Slut på bränsle? Var ska vi få tag på apelsiner under förhistorisk tid? Inte vi, men vår lilla T-rex-vän fixar det. Kolla! Mega-apelsiner! Oj, förhistorisk apelsinjuice! Mitt i prick, lilla T-rex! Ja, dags att skiljas åt, store vän. Vi måste åka hem. Jag vet, jag kommer att sakna dig också. Hej då, T-rex! Ramla inte i några hål!
Vi lyckades komma tillbaks till nuet. Hem, ljuva hem. Åh, oj då. Vad är det, Peking? Jag tror vi måste åka tillbaks i tiden. Och varför det? Verkar som att någon hängde på. Inte flyger han, men är full av prat. Hänger med en gris och en snäll bombat. Han går på promenad i Hällekulla stad. Han far i helikoptern och gör jätten i bravat. Peking, han är en älling. Och med vännerna kan han åstadkomma allting. Och med vännerna kan han åstadkomma allting. Peking.